Kommer de upp där? Bra. Tänker björnen kan. Thank you.
Tack så hemskt mycket allihop här och där och där. Som sagt, nu ska vi sätta det ordinarie programmet. Ska vi säga för i år? Så kanske vi ses nästa år. Ja. Kan det vara något? Ja! Vad trevligt. De som vill gå hem och de som sitter kvar gör det. Nu finns det inget planerat kvar. Ni är kvar! Tack.